Nej, det där kan inte gå bra. Det är tidigt på morgonen mina vänner, men vi ska ändå försöka pumpa igång den här dagen så gott det går. Jumi ligger fortfarande kvar där nere och sover. Och vänta en sekund här. Jumi ligger kvar nere och sover. Okej, det här blir ändring på. Häng på nu, jag har en idé. Varför ligger du här och slöjar? Du ska upp nu, klockan är 06:00. Välkommen upp, så gott. Nej, sov inte gott, vakna nu. Okej, okay. Upp och hoppa nu. Upp, upp. Från. Nej, Hina, hoppa på honom. Upp och hoppa. Skönda, skönda, skönda. Jumi, vi ska nu reagera på sjuka pool fails klockan 06:00 på morgonen. Okej. Okej, är du med nu? Okej, han klarar det, ingen fara alls. Okej, det där var absolut ingen fara, vi ska se det. Är du med från den? Åh nej, det där kan inte gå bra. Rackars bakgrunden. Okej. Det där var ryggplask. Det ser jag. Okej, det där var riktigt sjukt ryggplask. Okej, vi ska se vad som händer här. Okej, det är två hundar som står. Okej. Rip. Okej. Åh nej. Jag ser en äldre dam som... Oh! Det där var ju bäst. Det där var inte så himla skönt, tror jag. Okej. Nej, det var lite kallsut där. Det där måste ha gjort ont, hörni. Gör aldrig det där. Det där måste vara jättesvårt liv. Gör aldrig det där. Alltså, jo, du känns ganska pigg ändå. För precis som jag gillar... Okej, det där, han kunde ha bytt nacken någonting. Men hur kan han ens komma med sån där fart? Jag måste vet finnas... inte. Okay. Jag vet inte hur det är sant. All right. Vad ska han göra? Okej. Vad var det där för någonting? Jag vet inte, han har varit på att göra rent eller någonting. Ja, det måste ha varit så. Nej! Ramlade han utanför? Ja! Det där var det sjukaste. Det där var ju skitfarligt ju. Okej. Nej. Okej. Det där är ändå helt okej. Ja, det är helt okej. Fast man kan göra så illa väldigt mycket på det ändå. Ja. Klarar han det? Ja, han klarar det! Det är inte sant! Det trodde jag aldrig. Åh, han lyckades få mig båda två. Nej! Det är ju bara roligt. Tänk om det var någon tjej jag typ gillade och så råkade han göra det. Ja, exakt. Pinsamt. Okej, vänta. Är de en bil? Är det de är? Ja, det är en truck typ. Ja, det måste ha varit. Ah. Okej, all right. Vad händer nu? Det här är inte bra. Trampolinen är inte bra. Okej, den satt inte ens fast. Det borde vara första grejen man kollar, mina vänner. Okej, vad kommer hända? Okej, det kommer bli som en annan. Helt upp och ner. Kallsupen alltså. Framtung, vet du. Alltså, kallsupen så gör jag klar jobbet. Ja, det är inte kul att få. Ska du hoppa i den där? Tydligen. Okej. Och sommaren börjar ju närma sig, mina vänner. Ja! Ni kan väl ta efter här vad ni ska göra. Eller vad ni inte ska göra, tänker jag. Typ och sådär ska ni inte göra. Okej, okay. Sådär kommer du göra i sommar. Det är helt säker på. Okej. Genom smaskigt nu. Det här blir riktigt smaskigt. Mycket av det här. Det verkar som att de klarar sig ändå. Men det skulle kunna sluta riktigt illa. Schysst farsa. Ja, precis. Bättar ut henne. Årets farsa, helt klart. Vad händer? Nej, jag vet inte, jag tror hon kanske hoppar på sin kompis. Varför är det där för? Är det en grej där? Jag vet inte, varför har man inte satt fast dem här? Det är ju jättedumt ju. Vadå, den här känns ju som att poolen är typ 10 meter ifrån. Du hade rätt, Jumi. Du hade helt och hållet rätt. Vad tittar du även till? Vad är grejen med det där? Ja, exakt. Håll i er nu. De här är ju roliga annars. Ja, exakt. Men, håll i er, jag är ganska säker på att här med fail-klipp så kommer det här inte sluta bra. Nej. Han håller en mobil. Varför håller en mobil? Det där var så nära kanten. Okej. Alltså jag tror inte jag vågar kolla. Han får säkert panik nu, det här är säkert länge sedan. Så att men vadå? Det var ju ena killen försvann ju. Jag ramlade av. Och han fick säkert panik nu. För hans mobil var säkert inte vattentål eller någonting. Nej, det här kan ju vart ett tag sedan. Så då hade inte mobilen vattentål helt. Vad var det där? Jag fattar ingenting. Han men... har flytväst på sig. Bra där. 9 av 10. Det där var det snyggaste jag sett på väldigt länge. Den här kommer gå av. Eller vad tror du? Okej, jag hoppas den kommer gå av. Tänkte jag säga. Men det gör den! Jag sa ju det, den gick av. Det är inte lätt. Det där är jag i sommar. Jag vill bada ute. Och vi har ingen pool.
Och det där var väl ingen smart idé. Nej, kommer den här gå sönder? Kommer den gå sönder? Vad skit vattnet där, kolla. Ja, det är vattnet är faktiskt väldigt skitigt. Jätte, jätte skitigt vatten. Det där vattnet är inte bytt. Det där är säkert vatten. Det där såg fin ut. What? Nice. Det där var skillat. Nej, nu sticker jag. Jag orkar inte det här länge. Bye bye. Bye bye. Då var det bara ni och jag kvar, mina vänner. Och vi ska kolla på några pool fails till nu. Men nu vill jag se lite mera i rushkamer. Det kommer bli roligt. Eller ja, låt mig se om det där. Det kommer bli roligt för oss. Men inte för dem som är med i videon. Woo! Vänta, han flög av hela makapäran. Okej, okay. All right. Bra jobbat, mycket bra jobbat. Okej, okay, vad händer? Åh nej, kommer det någon bakom? Nej, ni måste skynda på er. Det kommer bli kaos där. Aj. Okej. Det här kanske inte är en bra start att börja dagen på. Men som sagt, inte kul, inte bra. 0 av 10. Det där var ändå helt okej. Okej, den där tjejen måste ha fått väldigt, väldigt ont. De skulle ha hoppat ut från andra hållet. Strunt samma. What? What? Så när de leviterade, de flög verkligen upp. Det här är helt galet, ja. Oh, de missade kalkyleringen med några centimeter. Det var så här. Nej, katten! Oh my god! Oh nej, det här är brutalt, mina vänner. Men ta lärdom. Jag lär ut viktiga saker på den här kanalen, mina vänner. Det är faktiskt så. Se upp så att det inte gör samma misstag som de här personerna. För då kan det gå riktigt illa. Okej, okay, kom igen nu. Du kommer klara dig. Nice. Mycket bra. Okej, okay, de kämpade tillsammans och de lyckades komma upp. Ah, ryggplask! Okej, det gillar vi. Ryggplask, nice. Oh! Alltså det där kan sluta så illa. Det är så fan. Kommer hon fastna? Hur gör de nu? Jag tror att de har en lucka där nere eller någonting. Så att de kan plocka ut. För det måste ha hänt fler gånger. Men det är lite läskigt. Tänk att bli instängd där. Nej. Gör aldrig sådär, mina vänner. Aldrig någonsin. Det kan verka kul i stunden. Men om man skulle fejla. Kolla vad rädd han är. Det hade kunnat sluta så mycket mer illa. På riktigt alltså. Gör aldrig sådär. Ta det väldigt försiktigt i sommar. Okej? Okay? Okej, ja. Vad gjorde han? Oh, en hemmagjord. Jag var glad först, men nu slog det mig. Varför gör man en hemmagjord vattenrutschkana? Det är båda lite gott. Nej. Vänta, vad hade de tänkt där? Vad hade de tänkt? Skulle de fånga dem? Okej. Så det är samma. De där flyger ut i alla fall. Wow! Det där var riktigt nice. Jag gillar den här rutschkanan. Det här verkar jätteroligt. Man åker direkt ut i vattnet. Men det gäller att inte... Åh nej! What? Klarar hon sig? Det måste hon ha gjort. Det där var riktigt. Det här att det ska bli ett totalt fiasko. Okej. Vart ska jag kolla? Jag vet inte vart jag ska kolla, mina vänner. Okej, jag vet vart jag ska kolla. Han måste få under ryggen. Det är en sak som är säker i alla fall. Ser jag framför mig vad som kan hända? Åh! Exakt så där ja. För mycket fart, för mycket glädje, för mycket vatten. Okej. Fokus. Det här är också en hemmagjord vattenrutschkana, mina vänner. Lämna en tumme på den här videon ifall du också skulle vilja ha en hemmagjord vattenrutschkana och göra sådär. Ouch. De hade inte kalkylerat det där rätt överhuvudtaget. Tror att hunden kommer till omsättning där och hjälper dem i alla fall. Åh nej, stå inte. Mannen. Nej. Jag sa ju åt dig. Sluta. Det gör så ont i mig när jag ser sånt där. Aj. Okej. Men det, va? Jag fattar inte. Hur är det ens möjligt att det blir så där? Vad ska inte den där konstruerade till? Åh, på tal om konstruerade, det var det sjukaste jag sett. Och det där var det näst sjukaste jag sett. Ouch i doodle. Tryck nu på den här videon för att se en annan video på min sprudlande kanal. Den här är jättebra. Lova att trycka här nu. Okej, okay. Så ses vi snart igen. Hejdå! Tryck här.